13 och 18 avgör om grafen till funktionen stiger eller faller när x-värdena ökar. Hur vet man det? Eh, det betyder att vi pratar bara om k-värde. Vi har sagt redan att om varje x till höger, om den går upp, då har vi positivt k-värde. Om den går ner, eh, då har vi negativ kodvärde. Så om vi tittar här nu då. Här, koder är negativ 3 i den där. Så den måste vara faller. Den faller. B. Där är en annan penna. X där är positiv 1. Så den måste gå ut. Den stiger. C. Den här har negativ. Så den måste vara Den måste falla, den faller. Men det däremot är, ser ni att det finns ingen x. Det betyder det finns ingen eh, k-värde. k värde där är noll. Så när det är k-värde är noll, det är vertikal. Nej, horisontell. Vågrät. Så den varken faller eller stiger. Så det är bara de tre som A, faller, A faller, B stiger, C faller, D varken eller.